Hej, välkomna tillbaka och leka smink med mig. Idag har jag en mycket speciell gästartist. Hej nummer ett, vad heter du och var kommer du ifrån? Jag heter Anders Söderberg. Fattar du referensen? Nej. Såg du det? Nej. Okay. Det här är Anders. Hur många gånger har du sett mig sminka mig? Jag har sett bakhuvudet många gånger. Okej. Okay. Hur många makeup tutorials har du sett på internet? Hur många som helst. Så du vet hur man gör? Ja. Vad börjar man med då? Nu ska jag börja med en primer. Men jag måste ha bort mitt hår, jag måste ha den grejen där. Och detta är Kix primer. Kix primer. Du har valt den alltså? Ja. Du fick ju olika att välja på. Yes. Varför valde du den? Ja. Nu ska jag kleta ut den på dig. Du var generös med primer. Tror du det räcker så? Vadå generös? Vad gör en primer? Jag har ingen aning, men jag tänker att sminket fäster bättre och att du kan tvätta bort det sedan lättare. Ah. Den är också så att den lägger sig i porerna. Så när du får på foundation sen så ser det ut som att du har perfekt hy och inte massa gropar. Mm. Så, nu ska vi lägga din... Estée Lauder Double Wear. Nej, jag tror det är någon slags foundation. Vi måste läsa, vad heter den? Staying in Place Makeup SPF 10. Vad betyder det? Och vi ska då använda svamp. Känner du att den var lite fuktig? Jag kände det. Har jag fuktat? Ja, det här blir fint sådär. Hur är det? Ja. Om man vill kan man dutta lite med den. Ja, det här går bra. Jag får nog ta lite till. Jag tror nästan det räcker så. Vi får den att bli fin. Ja, om du sitter stilla blir det lite bättre också. Jag sitter ju blixtstilla. Man kan ha så lite lätt hand när man jobbar med. Mm. Vill man bli fin får man lite pin. Wow. Så. Kunde ha rakat det bättre på kinden. Nej, jag slarvar. Mm. Nu ska vi använda MAC Studio Concealer. Mm. Vad har man där? Ja, kring ögonen kanske. Okej. Okay. Nej, vad är vi? Det är den penseln vi ska ha. Nu ska vi ha en pensel som heter AOA Studio E25. Ja, det här blir fint. Förstår du? Oj, nu är jag nära ögat här. Det är lugnt. Jag är helt orädd för ögonen. Du ska ju måla i ögonen sen, kanske. Jag ska bara ta en liten till. Jag tänkte contoura jag din näsa sen. Ska den vara snatched? Ja! Är den helt jämnt fördelad nu, concealer? Om man vill så kan man alltid man kan jämna till det med den här om man vill. Dutta bara lite mjukt. Så. Vilken fin hand du har. Tycker du har perfekt hy nu? Mm. Så. Det tycker du inte? Nu ska vi lägga på... det här är puder. Mm. Det är ett fast puder. Ja. Luminé. Mm. Säger man så? Luminé. Lumene tror jag. Luminé. Lumene. Det är från Finland. Lumene. Vad är det? Man kan alltid så här göra så här när man tagit någonting så kan man aldrig gå. Men det har vi lärt oss här att man alltid gör. Vi sätter fast det här sminket nu ordentligt med pudret. Jag tror man kan aldrig ha för mycket puder. Är det så? Ja, du tänker inte att det blir kakigt om man har för mycket? Nej. Nej. Oj vad slätt och fint det blir. Så. Mm. Ja, för du gillar när det är matt, inte så glansigt. Ja, jag gillar när det är matt, inte så glansigt. Och vad du gör nu? Nu... baking. Mm. Mjukt och fint. Oj, vad du så gammal här ute. Nu såg ju rynkorna. What? Ja, det är bra. Nu ska vi ha en bronzer. Okej. Okay. Mm. Den gör, men vi får se vad det händer för färg. Ja, vet du vad du ska lägga det här? Ja. Har du en plan? Ja, jag har en plan. Jag ska lägga den här. Vad impar det här nu?
Är det lagom, tycker du? Nej, det syns inte. Vill du ha mörkare? Ha mörkare här. Nej, det går bra. Kolla på den här, vad fin. Så mörk och fin. Den vill du inte ha? Nej. Du liksom gnuggar in den. Ja, det är för att det ska sitta länge. Okej. Okay. Och nu ska vi göra en contouring. Ja. Ska det ljusa vara överst på contouring och mörka under? Eller mörkt över, ljust under? Tänk nu efter. Ljust under. Tänk efter nu. Hur är det de gör? Ska jag flytta kindbenet på något sätt? Ja, vad vill vi ha kindbenet? Här. Vi vill ha det högt uppe. Ja, och ska det vara ljust? Ljus då. Vad gör du med lilla platt? Vad gör du med platt? Jag har sett Latrice Royale göra så här, så nu gör jag så. Ja, vi älskar henne, men... Mm. Ser ut som Latrice? Nej. Mm. Du kan också prova att göra det här fast med highlighter. Alltså en sån som glimmar lite. För du ser inte så stor skillnad, eller hur? Ja, det är en liten kant. Den tror jag vi ska... Vad säger John McLean om kanter? Nej, det ska vi inte ha. As we want to ensure and achieve seamlessness. Ja, det blir mycket bättre. Är det? Ja. Ja, ja. Det blir bra. Kör! Yes. Men hallå, vi har ju inte kontor, vi har bara tagit på highlighter. Mm. Nu ska vi ju in allting som ska in. Ja, men vadå? Ja, du kan ju köra med den här kontoringen till exempel. Den mörka? Ja. Vad ska jag lägga den någonstans? Under. Vad brukar de lägga den? Under. Och vad lägger man den mer? Vet jag inte. Ja, på näsan, ja. Det räcker nog. Men, jag känner det. Det är lite mycket kanske? Vad? Det blir lite mycket kanske? Det märktes faktiskt inte speciellt mycket. Åh, vad snyggt det blev. Kolla! Ja, men det är bra. Och så gör vi på näsan också. Nu tar jag inte... Nej, då måste du ha en mindre. Du måste ha en liten sån contouringpensel för näsan. Räcker med lite kanske. Men det här ska ju göras med finess. Det ska ju liksom... Så här... Jag vet inte, du har en ganska stor näsa. Vi får nog ta ganska mycket här. Men... Har du någon plan för det här nu? Ja. När ska jag ha det här? När vi går ut på stan sen? Mm. Titta på mig. Nej, jag vet inte hur man ska kunna få din snok att bli mindre. Så. Känns det fint nu? Ja. Känns det som att liksom det är en rad? Snygg linje där. Mätter den. Så. Det här är så bra. Det här räddar liksom allting så fort. Något fler kan man bara sudda ut det med det där. Ja. Nu ska vi ta ögonskugga. Nej, det är highlighters. Highlighters. Highlight. Nu ska vi inte ha detta kring... Nej, vi kan sätta det lite som rouge på kinderna. Jag tror att den här gamma funkar bra på dig. Som highlighter? Mm. Nu droppar du lite i den lila också, men det gör inte så mycket. Det här var svårt. Penseln är ju mycket stor. Ser ni här? Penseln är ju mycket... Det är ju dum pensel när man har stor pensel. Det syns ingenting. Men jag rör mig ljuset här, smäcker du inte honom? Det kommer ju mest på mig. Då kan du ta med, om du vill ha mer effekt, då ska man ta med fingret och doppa på. Så ja. Du ska tycka att jag blir fin, du får inte... Du tycker jag blir fin nu? Tycker du jag blir fin? Varför svarar du inte när jag frågar? Nu! Du har rouge också? Ja. Kryllan va? Kryllan Berlin. Ja. 1712. And I'm applying it with the Charles Fox 814605 brush. Han är så drillad. Det är ganska mycket på pensel nu. Om du märker. Ska man då... Kan man lägga lotion lite, liksom lite här? Bara där. Jättefint. Nu var liksom basen klar. Ja, ska vi inte ha någonting som bara fäster allt detta nu? Någon slags spray. Ja. Den här. Det är vår älsklings. Vill du prova? Jag har Urban Decay. Vill detta är en fix från... Nej, du får ju ta i lite. Jag vill låta det torka lite. Så. Dina såna här, vad heter det, näsvingar, ja. Skulle vi behöva ha lite mer mörkt på. Inte ännu mer, menar du det? Ja. Det är inte så vanligt att man liksom vill mörka ner näsvingarna. Jo, det blir jättebra. Vi tar en spray till då. Jag kommer aldrig få bort den. Vad är din plan för ögonen? Vem är jag idag? Dröm. Vad skulle du drömma om att göra?
Nej, det här går inte. Vad är det som inte går? Vi måste ha något ljusare på näsan totalt. Vad kan vi lägga på? Tycker du att den är lite mörk? Ja. Vad är det som har hänt? Du har spelat sota på dig, va? Men hur ser jag ut? Kom igen, jag vill ju vara fin. Okej, denna. Jag försöker titta i spegeln. Nej. Vad hände? Att den först blev så först var den inte alls mörk, sen blev den mörk nu. Du menar att den blir mörk när du la på mer? Ja. Och nu... Det är ett mirakel. Och nu är vi tillbaka igen. Behöver vi mer sån puffspray? Nej, jag tror det räcker. Om man vill ha ögonen större ska vi lägga svart ovanpå. Men jag tänker Trixie Mattel lägger vitt under. Ja. Ja. Det händer ingenting. Det blir bara rödare av att jag petar. Ja, för du trycker lite hårt. Den här då, som den här blir. Ska jag tvätta bort det som du målar nu? Nej, jag målar röver. Men du har en plan alltså? Ja. Är det att se ut som Trixie Mattel? Ja. Är det vardagssmink? Jättebra. Den här tar man inte på insidan, va? Jo då, kör du. Nej, jag tror inte. Jag är inte. Lite kanske. Nu ska vi ha den här. Är det som du liksom bakar det här nu? Helt långt ner. Kände jag. Hon var lite lätt på handen där också. Om man vill. Vi behöver något på översidan också. Jag behöver mer på undersidan också, hoppas jag. Det var inte bara det här du tänkte lägga. Vad ska vi ha på ovansidan? Du kör samma pensel eller bara fortsätter med samma pensel? Ja. För på ovansidan kan man ibland ta en lite mjukare pensel om man vill. Man vill ju backa. Ja, man kan också ta en lite mjukare pensel. Ja, men det kommer på mycket bättre på detta. Runda. Och min crease då, vad har du gjort med den? Vilken? Den här creasen du vet som de pratar om när jag tvingar till dig att titta på tutorials. Nej, då har jag ofta somnat. Du sitter rakt upp. Titta, har du sett den här? Jättemjuka, det, fina. Du måste sitta stilla annars så kom du på sidan där. Stilla. Blunda. Där uppe alltså. Mm. Det här blir jättebra. Det är inte så vanligt att man har ögonskugga i pannan. Men... Ja, men du har ju inte limmat ner dina ögonbryn. Nej, jag har faktiskt inte gjort. Den här har jag inte provat den. Nej, men jag måste bara få prova och se hur den är. Wow! Vilken fin! Blunda. Där ute alltså. Bara se så blir lika långt på båda sidan. Ta sikte på hårfästet bara. Stilla. Oj, den var guldig och fin. Är det så här jag brukar ha make-upen? Stilla. Paint your face for the goddess. Titta på mig. Wow, vad snyggt. Är det det? Ja. Får jag titta också? Nej, inte än. Vet du vad? Vi skulle egentligen... Jag är lite orolig för min crease. Jag känns inte riktigt som du har tagit in den. Har du det? Vilken crease? Brukar jag se ut så här? Nej, du brukar inte se ut så här. Vad vill du ha? Vill du ha någon brun eller vill du ha någon färg? Du kör samma pensel igen. Ja, jag har redan smutsat ner den. Jo, fast en helt annan färg. Jo, det blir jättefint. Det är inte där min globlinje ligger. Var ligger din globlinje? Ja, typ 2 centimeter längre ner. Andreas, är det så här jag brukar se ut? Ja, men det är väldigt intressant att se dig i en ny look. Du kan ha något nytt att lära dig. Jag tycker inte den gjorde så mycket. Skit i den. Hur känns det annars? Det var roligt i början, men sen tröttnar man. Så många lager och så många olika färger. Vad har din inspiration varit? Ja, prova lite av olika saker. Här är så här vit, om du vill ha ännu vitare. Eyeliner på pensel. Som vi lägger i ögonbrynskanten. Här. Alltså grejen är för att sätter du någonstans där du inte vill ha den nu så kommer den sitta där för alltid. Oh my god! Vem är du? Åh, vad nätt och fint du jobbar. Du får inte prata, för nu kommer det lite... Vad är det du gör nu? Jag vet inte riktigt. Med de här, om man vill, så kan man liksom bara så här dra ett självsäkert streck. Ja, man kan dutta lite också. Ja, kan man. Man kan också bara... Det ser bra ut. Okej. Okay. Ja, den sidan blir inte så bra, men den blir bättre. Mm. Ska vi ha någon kajal under också, kanske? Jag har faktiskt ingen aning vad du pratar om. Men är det under på undersidan av ögat? Är det precis så som du vill ha det? Nej. Hur vill du ha det då? Nu är det för vita. Ja. Då behöver vi ha något svart. Exakt.
Kan vi inte ta den här igen då? Jo, nu blir det ju ett ganska så skarpt streck. Ja, okej, vi tar någon lite mildare. Har du gjort cats någon gång? Stilla. Men nu, du är vitt under. Jag känner ju det, att du är vitt. Varför har du vitt där? Jag fattar inte om du sen... Hallå? Vad gör du? Jag provar mig fram lite. Bra, du är ett självsäkert tryck i den nu. Känner man. Och din liner är bra, du behöver inte ha någon wind utan det... Har jag redan gjort. Okej. Jag kunde sätta en öda lite högre upp eftersom dina ögonlock väcker sig. Kan du sträcka på ögonen så? Så ja, kan du... Nej men så här. Och så ja. Det är bäst att blunda för det blir finast så. Och vad ska vi ha nu då? Nu gör man ju... Ska du göra något med ögonfransarna? Ja. Mascara. Ja. Och lösögonfransar, nej det ska vi inte ha. Du måste ta av korken först. Jag håller handen under för att det kommer komma lim överallt. Som sagt. Jag ska med pincett till. Jag går blunda nu. Nu kan du använda hela grejen om du vill att jag ska torka fort. Mm. Inte i ögat, du är sjuk i huvudet. Kan du titta? Ja, med ena ögat. Kan du ta bort det limmet som liksom limmar ihop ögonen lite? Vi behöver ha mascara på dem. Inte stressa det här nu. Nej. Kände jag. Jag är inte stressad. Men det känns som att du liksom... Stilla! Ja, men... Amen. Jag... Du... Din ålderssyn, jag litar inte riktigt på den här. Och jag ser jättebra när jag tippar huvudet lite här. Det är något som har limmat ihop här också på ovansidan. Oj då. Vi får ta lite på den nedersidan också. Så lite här också. Men du på ovansidan där, det liksom sitter ihop. Kan du ta bort det? Vet du det? Mm. Medan ditt finger fastnar i mitt öga. Är jag fin? Nej, det blir inte bra det här. Vi tar lite på de här. Oj, jag missade. Vi får torka lite. Stilla. Stilla. Blunda. Får du mascara under där också? Vi gör inte det, för det är för svårt. Ska jag bara ha på ena ögat att se ut med ett freak? Men du måste ju vara stilla, för det var... Ja, men du behöver ju inte måla mascara. Så här gör du, med underfransarna. Ja. Du kan göra så här. Nej, det här var en skitmascara. Släng den. Vad är mascaran? Vad är problemet? Det var en dålig mascara. Har du en annan mascara? Ja. Åh, vad uttråkad jag är. Titta hur jag ser ut. Jo, jag ser. Nu målar du bara rakt på huden liksom. Har du mascara på ovansidan på den sidan? Det har du inte, va? Har du det? Jag provar lite. Var det här det svåraste? Ja, detta var det krångligaste. Här blev det inte så bra, där inne i hörnet. Men ta med en liten topp så att du klättar bort den. Nej, det är bra så. Så det här, du klarar så? För ibland när man gör ögonbryn brukar man göra som små tunna streck som att det är liksom som hår. Det behöver man ju inte göra. Ofta när man har hållit på en stund med makeup så kan man vara så här, nu har jag pikat. Och då slutar man, för då vet man att det blir bara värre. Man fortsätter. Jag tycker att färgerna passar bra dig. Skulle du gå ut med mig på stan så här? Ja, jag tror vi är färdiga. Är det så? Mm. Ska du sätta det? Ja. Försiktigt. Du skulle egentligen ta en bild när du blundar också, så du ser hur det ser ut när du blundar. För det är väldigt fint när du blinkar med ögonen. Är det så? För då kommer den här... Jag kan stå så här hela tiden. Ja, det funkar också. Mm. Ja. Borde du klara? Ja. Vi är färdiga. Alltså, jag är ändå ganska imponerad av dig. Jag ser ut som en blandning mellan en drag queen och en... min pappa. Det är inte så... Alltså, det är ju fruktansvärt, men det är inte så illa. Vad tycker du om näsans contouring? Den är lite... mörk. Skarp, kanske. Om man tittar rakt framifrån och kisar lite. Så här. Jag har gjort min näsa så bred.
All den här vita som du la under. Ja, jag ångrade mig på sen. Jag tycker ändå det här var helt okej. Okay. Det tog lite lång tid. Jag ska ta en bild på det. Tycker du det? Ja, så att jag kan komma ihåg det. Du får sitta stilla. Ska jag göra så här då så att du ser att det är fint på ovansidan? Vänta lite, stilla nu. Stilla. Perfekt. Tack så mycket. Får jag tvätta mig nu? Ja. Tack för att ni var med här och lekte sminkestund. Om ni tyckte det här var kul så ger ni en tummen upp och klicka på prenumerera där nere så ses vi snart igen.